Hej allihopa, jag heter Stella. Det här är Anmälningsskolan. Nu har vi snackat lite om hur det går till när ens förundersökning läggs ner, men nu ska vi snacka om något lika läskigt och det är när en förundersökning inleds. En förundersökning kan läggas ner längre fram också. Det behöver inte hända precis efter att du har gjort en anmälan. Men vi kommer låtsas från och med nu att ni har gjort en anmälan som tas hela vägen till en rättegång. Det kan dröja länge innan du blir kallad till ett förhör. Men om du blir det så kommer du få hem ett brev med vart det här första förhöret kommer hållas och vilken tid. Det är lite som blir kallad till ett läkarbesök. Hon vill liksom vara lite delaktig i den här processen. Så om du känner att det är väldigt jobbigt det här med att gå till ett förhör, så Sherlock stöttar dig. Jag också, men framförallt Sherlock. Ett sånt här brev är oftast ganska fyrkantigt formulerat. Jag tror faktiskt att det bokstavligen bara står vart du ska vara och när. Men det du behöver veta innan är att du kommer befinna dig i ett rum med en polis eller en förhörsledare och en jurist eller ett målsägandebiträde. Och de kommer ställa frågor om just den här händelsen som du har anmält. Jag kommer snacka mer i nästa avsnitt om målsägandebiträde och deras roll, men det här är något som jag vill att ni ska känna till. Åklagarmyndigheten är de som utser vilken jurist du kommer bli tilldelad. Och det här är ett beslut som de fattar med noll eftertanke om att det är just ett sexuellt övergrepp som du har anmält. I allmänhet har de ingen gallringsprocess när de tilldelar en jurist. De typ drar ett namn från en hatt. Det här är såklart inte världens bästa system när det handlar om en person som ska vara på din sida i den här otroligt känsliga processen. Vad ska jag säga? Svenska rättssystemet har sina brister. Det här är ingenting som polisen eller någon annan kommer berätta för dig. Du kan byta ut din jurist precis när du vill. Om du vill skippa det mellansteget kan du faktiskt höra av dig till åklagarmyndigheten direkt när du får hem din kallelse och säga: jag vill ha en jurist som är specialiserad på sexuella brott. Lär dig den fasen, specialiserad på sexuella brott. Om det känns bättre att namnge en sån jurist så kan du höra av dig direkt till oss på Nog nu, så ordnar vi en sån till dig. Vi är helt fantastiska jurister anknutna till vår förening och de vill verkligen hjälpa till. Så det är bara att höra av sig. Alltså med det inte sagt att den jurist som du skulle bli tilldelad är dum i huvudet på något sätt, men de flesta jurister väljer ett område som de liksom har nischat in sig lite på. Och det är ingenting som åklagarmyndigheten tänker på när de väljer ut någon till dig, så det är därför jag rekommenderar det här. Det här är numret till åklagarmyndigheten och ring dem med en gång om du blir kallad till ett förhör. Och tänk liksom inte att du inte vill vara till besvär eller att du inte vill vara taskig mot en jurist som du blev tilldelad. Alltså ditt målsägandebiträde är bara där för din skull. Det är hela deras funktion, så skit i deras känslor, de är inte viktiga. Så, nu är du kallad till ett förhör. Hur kommer det gå till? Du kommer få komma in i ett jävligt sterilt vitmålat rum med ett litet bord och stolar och en dator. Och du kommer vara tillsammans med den här polisen och ditt målsägandebiträde. Du får också med dig en stödperson om du vill, typ en kompis eller en familjemedlem. Tips från coachen här. Du kommer prata mycket, så be om ett glas vatten redan från början. Och om du tror att du kommer börja gråta så be om näsdukar med en gång också. Om du har blivit utsatt för ett övergrepp av en närstående, typ en familjemedlem eller en partner, så kommer de vilja ha bakgrunden till det som har hänt. Så du kommer få berätta i detalj om ditt liv tillsammans med den här personen, och det suger verkligen. Det är därför jag alltid säger att du måste avgöra själv ifall det är värt det när du går in i en sån här process, för att sitta i ett förhör är jobbigt. En annan grej de kommer fråga är ifall du vill ansöka om kontaktförbud för gärningsmannen, vilket jag personligen tycker att du ska göra. Kontaktförbud är det som brukar kallas för besöksförbud eller restraining order, eftersom allt som vi lär oss av polisarbete kommer från amerikansk media.
Det finns lika olika typer av kontaktförbud. Jag kommer länka till polisens hemsida så ni kan läsa på lite mer om dem. Men de som de oftast beviljar är något som innebär att gärningsmannen inte får kontakta dig på telefon, sms eller IRL. Med andra ord, om hen blir förbannad över att du har gjort en anmälan så är det lättare för polisen att gripa hen om hen kommer förbi där du bor. Polisen har som mål att beslut om kontaktförbud ska fattas snabbt, helst inom en vecka, vilket är bra. De har också som rutin att de förhör den som du försöker förhindra från att kontakta dig, om ifall hen planerar att kontakta dig i framtiden. Vilket är dåligt. De kommer alltså sitta ner och säga den här personen vill ha ett kontaktförbud mot dig. Vilket inte är en särskilt kul grej att behöva tänka på om du är väldigt rädd för din gärningsman. Jag tycker absolut att du ska ansöka om kontaktförbud, men det kan också kännas läskigt att göra, vilket också är helt okej såklart. Alltså det är något som du måste komma fram till själv. Polisen kommer skriva upp allting som du säger på datorn och innan du går därifrån så kommer hen läsa upp det som hen har nedskrivet så att du får klara ut ifall det är någonting som du har sagt som har missuppfattats eller så. Ett förhör brukar ta ungefär en timme om du är där som målsägande. När du går ut från ett förhör så kan det vara ganska uppslitande, alltså känslomässigt, så jag brukar rekommendera att man gör något som är lite så här neutralt. En gång har jag varit på förhör med en tjej och när hon gick ut därifrån så gick vi till en klädaffär så att jag kunde köpa en flanellskjorta. Det var det hon behövde just då, att vara smakråd till lesbiskt mode 101. Jag får säga så för jag är lesbisk. Så barn, vad har vi lärt oss idag? Nämligen att förhör är ganska läskiga och om du klarar av att sitta och berätta om en skitjobbig händelse för 2 totala främlingar så är du så jävla cool. Och du förtjänar att äta en hel Ben & Jerrys helt själv om du klarade det. Alltså om du gillar Ben & Jerrys. I nästa avsnitt ska jag snacka mer om målsägande beträden, alltså vad de gör och varför. Vi ses då.